Sovrummet var stökigt, garderoberna var tömda och tjuvarna hade tagit allt. Ja, Landslagsstjärnan Albin Ekdal är ett av de fotbollsproffsen som drabbats av den senaste tidens rån och inbrottsvåg. Det var strax före jul som tjuvarna slog till mot Ekdals hem i Genoa när han spelade match mot Venezia. För Expressen berättar ektal citat. När jag kom in så såg jag direkt att det var stökigt i ett av sovrummen. Det tog några sekunder för mig att koppla men ganska snart insåg jag att någon hade varit där inne. Jag kollade i varje sovrum och då såg jag att alla garderober och byråer var tömda. Det såg ut som fan helt enkelt. Riktigt kaos. Det är obehagligt att folk är inne i ens hus där man har sin familj och där man ska känna sig som mest trygg säger nu Albin Ektal till Expressen. Experter varnar nu för att fotbollsspelare blir måltavlor när de på sociala medier visar bilder på sina lyxliv. Inbrottstjuvarna kartlägger fotbollsspelarnas liv och slår till när de spelar match. Rapporterna har duggat tätt om hur fotbollsproffs blivit offer i den senaste tidens rånvåg. Storstjärnor som Karim Benzema och Paolo Dybala är några av dem som blivit utsatta. Ekdal, som till vardags spelar för Sampdoria, ringde sin klubb direkt och polisen, som snabbt var på plats. Senare så fick han reda på att inbrottstjuvarna även slagit till mot Genoas målvakt Salvatore Cirigus hem bara två dagar tidigare. I januari i år så drabbades även Victor Nilsson Lindelöf och John Guidetti av inbrott i England respektive Spanien. Ekdahl säger till Expressen att citat jag pratar väldigt mycket med Vigge och John om allt mellan himmel och jord och vi är nära vänner så det är klart att vi har pratat om det här och stöttat varandra. I mars förra året utsattes den svenska landslagsmålvakten Robin Olsen för ett rån i sitt hem samtidigt som hans hustru och två barn befann sig i bostaden. Stjärnan fördes under knivhot runt i huset för att lämna över värdesaker. Alben Ekdahl menar att det kan vara en bra idé att vara mer återhållsam med vad man lägger upp i sociala medier. Samtidigt understryker han att man måste kunna leva som vanligt. Citat, risken finns alltid dessvärre, man får skydda sig så gott det går. Jag bor i ett privat område där det är lite svårt att ta sig in, så lite överraskad blev jag, men de hade ju förmodligen koll på att min tjej och mina barn var i Sverige via sociala medier. De visste att jag själv spelade match så de är inte dumma, de rekar ordentligt, säger Ekdahl. På frågan om hur det här har påverkat han och hans familj så svarar han att det är inte kul att se att allt är upprivet att de tagit på alla saker och snott med sig en massa grejer. Det är klart att det är obehagligt, framförallt för min tjej när jag är iväg och spelar och hon är ensam med barnen så jag tror att hon är extra påverkad av det här. Ekdahl räknar inte med att det här inbrottet kommer att klaras upp. Han säger att det är väldigt, väldigt svårt att hitta inbrottsjuvar som använder handskar och som ingen har sett. Det är bara att glömma och gå vidare.